Oj, det här grejen med feet, alltså när man säger feet, är det alltså en fot eller vad då? Nej, det är inte en fot. Det är en unit of measurement. Jag vet, men alltså såhär, en fot är såhär, one average foot size. Var kommer Akashi ifrån? Var kommer du ifrån? Oh shit. Vänta, vart går det? Ej, vänta. Jag måste byta bilden eller? Varför skrattar han? Vart fan kom Akashi ifrån? Jag unmutar mig själv, så hör jag det där. Ja, men vadå? Det är intressant, bror. What the fuck? Vad är det du snackar om? Jag, det var han. Ja.